Chalmers Solar Team är ett studentivt projekt där studenter från Chalmers kommer samman, designar och bygger en solcellsdriven bil. Och med den bilen är målet att delta i tävlingen Bridgestone World Solar Challenge i Australien. Först och främst hämtade vi bilen från hamnen där den har varit genom att den åkte båt ner. Och sen började arbetet efter vi hämtat ut den genom att sätta ihop bilen och kolla så allt fungerar och slutföra det sista. Och sen på besiktningen så kollade de då om du har följt reglerna. Vi var i mässhall, så var det olika stationer, de kollade olika saker. Och det var väldigt, väldigt ingående. Man fick visa upp kopplingsscheman och man fick verkligen försvara sina lösningar. För de tyckte inte om när man inte hade riktigt svar på varför man hade gjort på ett visst sätt. Tål ju att nämnas också att vi gjorde ju detta projektet på verkligen rekordtid och rekordbudget. Och det blev väldigt tydligt för oss när vi var där nere. För vissa kom ju ner med en bil som var nästan färdig ett år innan tävlingen och skulle bara finlira lite. Vi var ju inte helt färdigbyggda när vi kom ner. Och det gjorde ju att vi blev ju lite mer stressade och vi hade ju lite mer press, för det var inte lika testat och lika förfinat innan. Men samtidigt blev vi blev förvånade och vi fick höra mycket komplimanger över att det gick så pass bra för oss för att vara första året. Många blev förvånade att vi ens kom ner till Australien, för det var inte alla som hade gjort första året. De försökte med det här, utan då var det mer projektstruktur. Och sen att vi klarade först den här då skrutineringen i mässan med alla regler. Det var ju också väldigt, väldigt kul när vi gjort det. Och sen då kom det ju en dynamisk skrutinering som var att då skulle du testa på banan. Då skulle du visa att vi kan bromsa, vi kan stanna bilen och vi kan gasa bilen samt köra slalom. Men ju längre vi kom i det här, desto man blev ju nästan förvånad över att det gick så pass bra, för att vi hade ju verkligen pushat gränserna för ett sånt här projekt. Från hela projektet, det man har lärt sig är ju att ta den teorin man lär sig i kurserna som aldrig man tror att man, ja men där kanske inte behöver kunna, eller det, ja, det är inte jätteviktigt eller. Och sen kommer man till praktiken och sen, jo det där tror jag bara, vad var det nu han sa, hur var det nu igen, hur fungerar det där förhållandet, det som man bara pluggade till. Och när man håller på med sånt här projekt eller projekt överhuvudtaget som är i sån stor skala, så behöver verkligen använda all kunskap du har lärt dig för att kunna lösa alla problem. När man var nere i Australien och pratade med topplagen så fick man ju höra att den här tävlingen brukar man ju egentligen dela in i fyra deltävlingar. Där man kan säga att första deltävlingen är att få ner en bil till Australien. Andra deltävlingen är att klara av alla regler, skrutineringar. Tredje är att ta sig till första kontrollstoppet, att ens komma iväg. Och fjärde är att ta sin mål. Och om man kollar på den uppdelningen, det var ju många lag som var imponerade att vi hade tagit oss så långt på den tiden och med budgeten vi hade. Och då klarade vi ju tre av fyra av de deltävlingarna som många av de lagen ser. Ganska viktigt att hålla det fokuset, tycker jag. Med lite distans från det hela så är jag extremt nöjd och extremt stolt över vad vi har presterat.